Den här bananpannkakan med frukt och keso är socker- och glutenfri och tar cirka 10 minuter att tillaga. Bananer är rika på fibrer och stimulerar tarmrörelserna som gör matsmältningen mer effektiv. Ägg är en bra källa till extra protein. De innehåller även en stor mängd av det goda kolesterolet som suger upp det dåliga kolesterolet från våra kärlväggar och transporterar bort det. Kokosfett ökar det goda kolesterolet i kroppen och hjälper till att hålla en jämn nivå på blodsockret. Smör innehåller de fettlösliga vitaminerna A, D och E samt beta-karoten. Färsk frukt har högt innehåll av vitaminer och fibrer som ger en större mättnadskänsla än fiberfattiga livsmedel och kan hjälpa till att minska småätandet och göra det lättare att hålla vikten. Keso har ett högt innehåll av protein. Byt ut keson till ett laktosfritt alternativ om du är laktosintolerant. Börja med att mosa bananerna. Knäck i äggen. Tillsätt salt och blanda runt. Värm stekpannan. Tillsätt fettet och stek på medelvärme. Servera med den färska frukten och keso. Vi rekommenderar svenska, närproducerade och ekologiskt odlade råvaror och djur som fötts upp på ekologiska gårdar samt vildfångad fisk.